idag ska vi till West End, så då passar det bra att jag har en mugg därifrån. Nu är det ju inte 15 The Opera vi ska spela då, utan vi ska spela vidare Vampyr såklart. Vem vet? Vi kanske stöter på någon fantom. Hallå. Glömt att släcka lampan. Fan. Jag vet inte vad det är, men på något sätt störde mig alltid när den där lampan lyser i bakgrunden när jag streamar. Jag vet inte varför. Där. Så jag har ställt in fläkten så den står mot mig också. Så att jag håller mig kall i värmen. Det var faktiskt lite svalare idag, det var skönt tycker jag. Igår skulle det regnat dessutom, men det gjorde det inte. Däremot regnade det rejält i förrgår. Och vill ni ha ytterligare väderleksrapport så kontaktar ni någon som bryr sig. Ja. Nej, men vi ska spela vidare Vampyr idag. För det är ju fredag. Och då är det skräckspel som gäller. Jag vet inte hur mycket skräckspel det är egentligen. Jag har inte blivit så rädd i det här spelet vad jag kan komma ihåg. Jo, någon gång tror jag faktiskt blivit det. Någon gång tror jag blivit det av att de här skalls hoppar på en bakifrån när man inte är beredd. Det har faktiskt hänt. Det har faktiskt hänt. Och även kanske vakter någon gång också. Vad händer då? Nej. Ja, men nu i spelet har vi börjat få veta då att det var någon som planerade för att se till att just Jonathan blev en vampyr, för det troligen någon så här mystisk entitet som ligger bakom att han blev en vampyr. Och nu ska vi då besöka The Shadow Cabinet, vilket är, om jag förstått det rätt, typ så här Ekons, som vampyrer heter i spelet, egentligen deras högsta råd. The Shadow Cabinet. Så vi klickar väl över oss dit. Vampyr. Vampyr då. Kör vi. Ja, nu har jag ju gått en tid att äta, för de här radisfärgerna tar ju sån jävla tid. Det är bra, nu klagar jag. Då hoppar det till att vakna. Ja, just det ja. Ja, just det. Inte nog med att vi hade tagit oss till West End i det här spelet. Vi hade ju till och med tagit oss och hamnat i Reeds hem. Vilket är en plats vi fick också en sån här checkpoint på, om man ska säga. Dit är det vi ska. Vad har vi där då? Just det, där är Lady Ashbury från nu, ja. Ja, mitt. Vad hade vi för sidequest då? Inte så mycket, men här har vi alltså mamman. Då är det där, antar jag, är Jonathans pappa. Och hon hade en förkylning. Och de har huvudvärk. Jag ska bara kolla lite snabbt vad vi har på. Och i väskan har vi grejer så det räcker till det. Förkylning. En förkylning och 3 huvudvärk.
Ska vi se om vi kan tillverka det så vi har lite mån. Okej, jag hade ingen opium. Ja. Hejsan, morsan. Hello again, Mother. Jonathan, back already. Good, good. I was just about to go outside to find you. You shouldn't stay away for so long. Mother, do you know what's been going on in this area? Not really. I don't go out much due to the epidemic, and when I do, I tend to get lost. What do you mean you get lost? I hope you don't go outside alone. Of course not. When I go out, your father always comes with me, but he leaves me there sometimes, and I have trouble finding the way back. I know. Have you returned to Whitechapel Cemetery since Mary's funeral? I never want to go back to that awful place. Wait. I think I went back once. And you were there too. And Mary? No, that can't be true. It was just a bad dream, Mother. A nightmare, yes. Mary was so angry. I walked back home alone. If that kind policeman had not called Avery from the station, I don't know what would have happened. Are you working on a new painting? Not recently. I have trouble focusing on my subject and my mind quickly drifts. It's the same thing when I try to write poetry. I recently met a talented painter with an excellent technique. I wish you two could meet. I'm sure you'd like her. I'd be glad to meet her. What is her name? Is she famous? Is she dead too? She's not famous, and her name is of no importance. And yes, she is also dead. The important thing is, I hope you two get along. If she ever fancies meeting your mother, I'd be glad to welcome her into my home. Do you need anything, Mother? Can I help you? I just want you to stay with me, Jonathan. Your room is ready. I asked Avery to make your bed. I'll stay as long as I can, I promise. Do you need anything else? Just one thing. Stop staring at me like that. As much as I love you, it breaks my heart to look at those empty and dead eyes. Why do you say Mary is visiting you, Mother? You know that's impossible. Why should it be? Are you not standing in front of me right now? Why should it be any different with your sister? But I'm not dead, Mother. I'm really here, talking to you, trying not to cry. Oh, it breaks my heart to have to tell you this. But of course you're dead, my darling boy. Just look at you, as pale as my Mary. But Mary really is dead, Mother. Yes, and are you not dead too? Isn't your father dead? And my grandson and my son-in-law, you're all gone. But you all still visit me from time to time. Jag tror att åldern bör ta ut sin rätt på henne, eller vad man ska säga. Father seems to have left me some documents. Some sort of treasure hunt game. Do you know anything about them? No, Johnny. But your father always loved to write these little games for you when you were a boy. Don't you remember? I remember now. He used to post me these riddles, as though they were sent by a mysterious games master. I'd spend weeks trying to decipher them. Your father was always so proud each time you found the answer. He was not just the serious doer banker everybody thought he was. I was proud too. How could I forget that? The important thing is that you remember it now. I'll tell your father the next time I see him. He'll be so happy.
Could Father have conceived some sort of final game for me before he left? I really can't say, Johnny. Perhaps you should talk with Avery about that. He was your father's confidant more than I. Goodbye, Mother. Try to rest now. Goodbye, son. Please come back soon. Undrar om det där är Jonathans pappa. Inte stöld om det ligger hemma. Good evening, Avery. Mr. Jonathan? Okej, det är någon I can't butler. believe my own eyes. Oh, it's a miracle. We all thought you were... Oh, sir, your poor sister. What a tragedy. I know, Avery. I know about my sister's murder. Miss Reed expected you to return to assist with the funeral, right up until the last minute. Where have you been, Mr. Jonathan? We needed you here. How is my mother? Not well, I'm afraid, sir. Miss Reed is very fragile since the police brought her back home. The police? What happened? Miss Reed was found walking in the streets. She kept saying she had spoken with her son and daughter. She's resting now. Has she received appropriate medical care? I'm taking care of Miss Reed myself. Hospitals are so overwhelmed by the epidemic that they can only accept patients infected by influenza. Perhaps we could arrange a short trip. Somewhere sunny, like France. She has always been very fond of France. I think leaving London could do her good. I'm afraid Miss Reed is too frail for the moment. Recently, she started going out at night without remembering it. I have to watch her carefully. I'm sorry I could not be here for Mary's funeral. Your mother was strong, sir, but your support would have been appreciated. Apart from the priest and I, no one else attended your sister's funeral. To be present at the funeral with you both was my dearest wish, Avery. But I'm sorry, I simply could not attend. I would not dare to question your absence, Mr. Jonathan. All I can say is that we missed you a great deal during these difficult days. What is the situation in this part of town? For a time, the West End seemed spared by the epidemic. But the situation is getting much worse. Have you no relatives anywhere? I'll understand if you want to take a few days to see family. Your father managed to guarantee my earnings as long as I take care of this house, sir. My sisters are dead, and I've never met my nephews. I'll stay, sir. Det var ju sorgligt. I found an old letter written by my father and addressed to me. Do you know anything about it, Avery? Your father wanted me to give you this letter for your 35th birthday, but you left for the war, and the letter remained in his office until tonight. I realize now you knew my father better than I did. Do you know why he left, Avery?
Did he ever speak to you about his departure? No, sir. Mr. Reed was not exactly forthcoming. Perhaps this letter will give you the information you require. Tell me the truth, Avery. Do you feel forced to stay here? Would you leave this house without the arrangement made by my father? No, sir. I have nowhere else to go. And I promised your father I'd take care of his family as long as I lived. This house is dead, Avery. There is a curse on this family. You really should consider leaving. If only you could have been here sooner or more often. Maybe this house would not be that empty. But you're here now, sir. So my task is not over. You have served this family extremely well, Avery. Your support during these terrible times is much appreciated. Then I will stay. All I ask is that you take care of my own funeral if I die before the end of the epidemic. No mass grave, please, sir. Do you really think I don't take enough care of my mother, Avery? Yes, I do, Mr. Jonathan. You clearly have something more to say. Speak your mind, Avery. I know you work hard to help the sick, but what will you do once the epidemic is over? My home is here, and I have nowhere else to go. But this house will need some improvements if I move here. Some radical changes. That's good news. Whatever changes you have in mind, I'm sure we will find an arrangement that suits your mother also. Goodbye, Avery. Please watch over my mother until I return. Of course, Mr. Jonathan. But please return as soon as possible. Jag ska försöka, men jag lovar inget. Slog den där klockan? What? 7:20, väldigt konstig tid för den att slå. Tycker jag. Det är väl hel och halv klocka brukar slå. Vänta lite, vänta. Nej, jag tänkte undra om den är samma som tiderna i verkligheten. Att det är den klockan den går efter, men klockan nu är 8:27 och den där är bara 8:20. Gammalt brev. Okej. Han har varit försvunnen ett bra tag alltså. I alla fall typ 10 år. West End. Okej. Här borta det Ascalon Club The Ascalon Club. The heart of British vampire society. Not quite as subtle as I expected. Good evening, miss. Oh my god, no. Please, Mr. Vampire, don't kill me. Please, no. I'm too young to die. I still have so much to offer this world. Wait, no. Why do you think I would... What? Don't worry, Dr. Reed. I know you wouldn't harm me. Mother told me you were in this part of town and might drop by. Your mother? My name is Charlotte, sir. Charlotte Ashbury. My mother taught me long ago how to recognize the signs that betray a vampire. I understand she also taught you how to tease and gently mock innocent young Ekons. It's a pleasure to meet you, Miss Charlotte. What
What do you think about this part of town? I was raised here, and I suppose it feels like home. You grew up in this part of town too, did you not? Yes, I was born a few streets away. A small world, is it not? Did you ever imagine that my mother was your neighbor all that time? That you could have met her in a dark alley at night? You won't trick me twice, young lady. We both know Lady Ashbury never hunts or attacks prey at random. Come on, Doctor. Don't tell me you never thought about that possibility. Her fangs on your neck. Oh, are you blushing, Dr. Reed? Is there something that's bothering you? Too much selfishness and individualism for my taste, even when there was no epidemic. Even if that's partly true, may I remind you that many charitable institutions are financed by the selfish and filthy rich. I suppose you're right. But society must reform and renew itself, or we are all done for. What are you doing out here? You mean, what do I do outside at night since I am a woman? Let me ask you a question, sir. Would you ask the same question of a man? Actually, yes. I ask the same question to everyone who dares to go outside at night, considering the risks. Well, if you must know, I campaign for the right to vote for all women. Why should I wait to the age of 30 years when men can vote at 21? Are you a suffragette, then? Oh, you really are Elizabeth's girl. Without a doubt. All adult women have the right to vote in the US, in New Zealand, and in Australia. But women here can't vote unless they are property owners. No need to convince me, Miss Charlotte. I have shared your opinion for a long time, even before I met Emmeline Pankhurst. Really? Oh. Now I see why my mother appreciates you so much. Too bad there aren't more men like you in the vicinity. Bara ställ undan tallriken. Det var inte så bara det var en chipsskål med chips för en gångs skull. Till skillnad från tidigare gånger nu när jag haft chips i popcornskål och popcorn i chipsskål och så vidare. Men ja, efter den där repliken så tänker jag typ på alla bara det här spelet är så jävla woke. Hon vill ha kvinnlig rösträtt. People here can't wait for a wall to be built to isolate the West End from the rest of town. That's how progressive they are. If this happens, Emily and I will blow it up. Explosives are very dangerous, young lady. And who is this Emily? She is my best friend, and a suffragette too. She was supposed to campaign with me tonight, but hasn't turned up. Have you any reason to be worried about her? Recently, Emily started to believe in... Well, she got interested in vampires. I'm afraid she might be in trouble. Let me guess. You spoke to her about us, didn't you? Despite your mother's warning. I think I should try to find your friend. Oh, that would be top-notch. I can tell you where she might have gone. You have my thanks, Dr. Reed. And please, don't tell my mother. What exactly has your mother told you about me? Your name and profession, obviously. And the mystery about your maker. I'm sorry to hear about what happened to your sister, sir. Mother says it was not your fault. Does it not scare you to know what I am? What your mother is? Why should it? My mother is the most compassionate woman. Must I be wary of her, Dr. Reed? Or you? Of course not. You have nothing to fear from me. Or your mother. Good to know. And don't worry, my mother told me everything I need to know about vampire tricks, their nature as well as features. Your mother is not like any other vampire I've met. I believe she thinks the same about you, Dr. Reed. Tell me about your adoption. What do you want to know?
How did you meet Lady Ashbury? First, I was an orphan in the institution for girls she manages in the West End. When I was 10, she adopted me, and I have lived with her ever since. Did you know she was a vampire when she picked you? The correct word is Ekon, Doctor. And no, I had no idea why my mother only showed up at night. She told me everything when I turned 16, though I suspected the truth for a long time before that. Who are your real parents? Elizabeth Ashbury is my real mother. She raised me and has taken care of me all my life. I have no idea who my progenitors are or were. Do you live with her? I still spend a lot of time in my mother's mansion, but I have my own house now. I have a life to live, you see. And one day, I'll have my death to face. Do you know why Lady Ashbury chose you to become her daughter? No, I don't. Each time I ask her that question, she smiles and says it's precisely because I dare to ask such questions. Do you ever regret that she chose you? Of course not. Though I often wonder if she adopted others before me. If so, where are they buried? How was it for them to pass through life with a never-aging mother? Goodbye, Charlotte. Give my best regards to your mother when you see her. She's been quite busy these last few nights. I suspect you may see her before me. Då ska vi se här. Det här uppdraget lät intressant som hon hade. Vi bara ser hur det ser ut på alla andra fronter. Ja, just det. Support the equality between men and women. Women of all countries unite. Men det är sjukt man tänker på att det här spelet utspelar sig så långt bak att inte ens kvinnor i Sverige hade rösträtt. För det här skulle baserat 1919. It has been such a long time since I last went. Good evening, sir. Please forgive me for disturbing you. I'm a doctor. I never judge a man by his title, but by his attitude. And you are not disturbing me at all. I am Calhoun Russell, and I welcome you. Well, I must admit it's good to receive a warm welcome for once. I'm Jonathan Reed. Welcome, Dr. Reed. Welcome to my humble shop. How is the situation in this part of town? Life is good and peaceful. We're lucky to live in such an era of progress and wonders. Are you not concerned about the epidemic? Oh, I'm sure the authorities would take the appropriate measure if the danger were that high. You cannot expect the newspapers to expose the truth while the war is still raging. I can assure you that the situation here is desperate. Well, that's news then. But I can't believe that things are that bad. Are you sure you're not exaggerating a bit? For the thrill of it? Amen. Is it not a little too late to be trading? On the contrary, it is the perfect hour. Believe me, my friend, it is always at night that you meet the most fascinating characters. But what about the epidemic? The bombs and raids? And all the random violence? Please, sir, this is London, England. We will prevail. And if a bomb must fall on my shop, then I'll be there to hear it falling. So you prefer to work at night? Oh, I also enjoy a sunny day like everybody else. But the night always has a certain je ne sais quoi of its own. What can you tell me about this place? I recently found the best steak and kidney pie in the city. I'd be glad to share the address if you want. Ja, men visst. Finding a good restaurant?
Is that really all that interests you? Oh, I have many passions, but nothing brings me ecstasy like subtle and exquisite flavors from my teeth to my belly. I must confess, I have quite specific tastes when it comes to nutrition. Really? Well, I'm always happy to try new exotic meals. If you ever find an intriguing table, please share the address. Do you have any family nearby? Not since my parents died. I'm London's lone gourmet. Really? But you seem to be such a pleasant and sociable fellow. I'm afraid the real hedonist has to be sometimes. I discovered ecstasy as a solitary pleasure, but it does not mean it can't ever be shared. London's lone gourmet. What a strange title. I used that name in my early years when I was a food critic, and I kept it. I may have a look at your goods, Mr. Russell. Vad jag har för någonting här, om det är något jag kan sälja. Jag ska. Aj. Vänta! It's locked, all right. Good evening, Dr. Reed. A great night, what? I may have a look at your goods, Mr. Okej. Jag hade inte min nog på det. Remember, don't let any strangers come into your house. Good evening, sir. May I have your attention, please? Come on, Johnny. Don't you recognize your oldest friend? Clarence. Clarence Crossley. How are you? My God. So you survived the war too. So sorry I didn't recognize you at first. I almost didn't recognize you either. War does that to men, I heard. In my case, it was true, for I witnessed the horror that lies underneath. When did you escape the war and return to London? You know what's funny? I almost never think about the war. Not anymore. I'm involved in another kind of battle now. What is this new battle? I saw terrible things during the war. Horrors I thought I'd forget. They're here too. They're everywhere. Vampires. I know what you mean. I haven't had much time to think about the war either since my return. Of course. The epidemic, I bet you've been busy as well. Forgive me, Johnny, I didn't want to sound selfish. Oj. How is your wife, Venus? We've spent so much time away from each other. So many things have happened. But you're alive. You returned in one piece and you have a family. How many soldiers can say the same? Believe me, it's not quite that simple. Unlike you, I'm not the man I used to be. You don't Is say. everything all right at home? Surely Venus was relieved to see you return from France in one piece. Have you forgot what people are like in this part of town, Johnny? Venus fears for our family reputation. Now her husband has become the village idiot. Do you need medical assistance, Clarence? It's a little late for visiting hours, don't you think? What can I say? I haven't lost my old habits. I hope we're talking about the same habits, old friend.
is your wife? We've spent... Ja. You need some rest, Clarence. You should try to sleep. Ja, nu är jag på väg åt helt fel håll, men vad fan. Fan, Reeds Mansion är där. Tänker vi kan ju utforska det här området lite också, tycker jag. Temple Guard. Oj. Då kommer jag med springare här. En gräns, spännande. Aha. I can't believe I'm doing this. This is despicable. Vi går in i själva The Gardens efter att jag har utforskat runt där. Ja, hej hej. Nu är vi i West End här. Okej, vad är du? Oj, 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 oj. Man var lite försiktig, tror jag. Åh jävlar. Hoppsan. Ja. Där nere var inte så mycket. Oj. Då är frågan, blir det en återvändsgränd här också eller kan jag gå där? I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. I have this Så. thirst for blood. Och det här.
Oj då. Maybe there's a way to break into this house. I can't believe I'm doing this. Ja, nej, här verkar det ta stopp. Ja, det är fel. Det var inte alls stopp. Jag kan säkert inte komma ner dit nere, men dit kunde jag också komma. There has been a fight here. I can see a blood trail. Left by one of the antagonists, perhaps? What a mess. Something terrible happened here. But what? Vad ska vi se här? 5. Se om det finns någonting här vi kan. Nej. Nej. Det är intressant att vi hittat ett nytt hideout i alla fall. Spännande att se hur det ser ut på övervåningen. Beware. Karantän. Oj. Och jävlar, här har det hänt något, ja. Jävlar. Den där var level 30. Jag tror jag undviker den. Men fan, de är 2. Fan. Så ja.
Jag tror vi väntar lite med det där området. Alla är ju typ level 30, jag är level 21. Så det känns inte så smart. Ska vi se här. Vart är vi nu? Okej, då är vi tillbaka här. Men det var här vi kom ut i. Ja, då går vi inte dit. Jaha, det var bara ner här. Okej. Men ja, vi går inte in här för att här var det ju bara höglevlade fiender. Vilket visserligen det där är hyfsat också, men det är bara 25 i alla fall. Shit, okej. Jag måste nog in här ändå. Jag måste rädda henne. Innan jag går till sängs. Annars dör hon. Men vad fan. Jag har inte tid med er. Stay away! Watch yourselves! There's one of them! Bloody leech! He's dead! Det gäller liv och död här och tyvärr blev det eran död också. Vart är vi om vi går här? Nej. Men vad fan? Oj.
Här har vi en till som har väldigt spasmiska dödsfall. En favorit i repris från förra veckan. Fan, här var det låst. Kan jag inte... Jag tycker jag skulle kunna få slå sönder rutan, men... Nej. Okej, där uppe har vi en till vakten. Fan, vad mycket låsta dörrar. A restaurant where the guests are blindfolded before being seated. Intriguing. Vart? Där uppe alltså, eller vad då? Ja, men hur fan kommer jag upp dit då? Där. Ja, jag bara, vad fan funkar inte den attacken för? Hade inget blod att arbeta med. Så hon är där bakom väggarna någonstans. Okej. Ja, några rogue skull och där borta så står det en proven gunner. Kul kombo. Fan! Dog jag igen? Fan. Hamnar jag ändå här borta. En bra bit, jag måste ta mig tillbaka. Men vad fan var det landar? Coleman, är inte det de som gör senap, tror jag? Eller heter de bara Coleman och inte Coleman? Last warning, sir. The library is on. That's gonna hurt. Need one of them. Watch yourself. No!
Och de bara reagerar inte på att jag slog ihjäl dem mitt framför ögonen på dem. It's a leech! Kill it! It's mine! I'll take it! Over there! Die, please! I hate leeches! Ja, så är det med dem här nere också. Helvete. Så. Det var mer jag dödade här nere. Kom inte fler. Jag hittar bara 2. It's locked, all right. Då tar vi och loota här uppe, men sticker inte ner och slåss mot dem där. Så. Oj, oj, oj. Nytt vapen. Här var det choklad. Ja. Jag trodde hon skulle vara här inne. Var är hon då? Eller är det hon har gått den här vägen? Det är den här vägen är det. Det är inte från andra hållet dit. Men fan. Måste jag ge mig på de här nu? To Mason Swanborough. Ah. Då vet jag ju det, men det var inte det jag letade efter. Jag letade efter... Kan det vara att det är in i gränden där då kanske istället? Jag har ju varit så långt innan jag kan komma på den här sidan.
Här är ju stopp, men där finns det en gränd in där borta sen. Vi chansar på det. För det där leder bara in dit sen. Och dit är hon i alla fall inte. Fan, här var ju låst. Okej, då måste jag alltså runt den här vägen runt då, eller? För det är ingenstans här uppifrån jag hade kunnat komma. Nej, men då måste jag runt från andra hållet. Jobbigt. Ja. Ja, då är det väl det vi får göra då. Vart är den här går? Han går ju lite åt rätt håll, den här gränden i alla fall. Ja, det är här, ja. Nu vet jag vart det är också. Och då var det med den där tunnan, varför lyser så där? Åh, jävlar! Jag tror nog att det jag är bäst att göra nu är att fly härifrån. Vart är jag nu? Ja. Ja, det där var ju inte en trevlig plats. Vi ser om vi kan komma in där bort. Nej, det kommer vi nog inte göra du. Men jag tänker efter, för där borta var det låst. Jag tror det lär vara låst fortfarande. Hur annars kan jag komma runt dit? För jag kommer inte runt dit genom att gå in i trädgården här. Det är ju också stängt. Okej, ja, vi tar en titt där i alla fall. Vänta lite. Jag kan ju kolla. Jag tar upp streamen här lite grann samtidigt så kan jag se hur mycket det laggar. För om du tycker det laggar på grund av att det är 30 fps och inte 60 fps så kan jag säga att ja, det är lite svårt för det går inte att sända ut i högre hastighet med min dator. Nej, det ser inte ut att lagga när jag kollar på. Och ska vi se här. Ska vi fortsätta ner här. Oj.
Ja, för en gång skulle så laggar det inte hos mig. På riktigt att inte göra det här också. Nej, det var låst här också. Ja, som jag misstänkte. Okej. Ja, då vet jag inte hur jag kommer in i området som jag behöver rädda Louise ifrån. Att båda vägarna dit är avstängda. Så ja. Vi får göra så att vi får göra... Just vänta, jag ska kolla en sak här på. Vart är det? Nu är Whitechapel. Vart är det han är nu igen? Ja, där borta är han. Ju skitlångt bort. Nej. Oj. Ja. Just vart är jag nu? Där. Nu är 72, men det går bra. Åh jävlar! Bara, ja, en level 22, det är ingen fara. Och så bara, ja, men det var en jävla beast där också. Nej, vad var det Calhoun hade sin... Var Calhoun här? Nej. Jo, Calhoun. Vad här han var. Hej. Good evening, Dr. Reed. A great night, what? I have found a restaurant that could satisfy you, Mr. Russell. The most intriguing and exotic restaurant in London. Really? You have piqued my interest. Where is it? It's a place where you eat in complete darkness and try to identify your meal without anything but your palate.
My, oh my. How interesting. It could even be fun to eat a little poisson et frites that way. Oh, thank you, Dr. Reed. Please, have this for your research. Oj! I may have a look at your goods. Fan, det var inte lite pengar jag fick. Perfekt, då kan jag köpa lite. Se här vad vi har. Där kan vi sälja 13 stycken. Och 15 sådana. Ja, de där är ju dumt att sälja för dem. De går ju åt. Jag har väldigt många common trigger. Det är mest good jag behöver. En till hade han. Fan, okej, jag måste sälja någonting. Kan vi sälja... två sådana. Sådär. Där ja. Man vill låsa upp den här dörren. Nej. Åh nej. Va? Men vart? Hur kommer jag upp dit då? Va? Finns det inte någonstans jag kan sappa mig upp dit? Om jag ska upp dit menar jag. Hur fan ska jag komma upp dit upp? Där är ju ett hål så jag tycker att där hade jag ju kunnat få liksom... Men det får jag inte. Så det var ju värre. Eller vänta, vad är det här för hus? Ah! Hello? Is anyone there? Jonathan, is that you? I did not know you were back in London. Oh, my dear Johnny, I'm so sorry for your loss. Mary was such a sweetheart. Thank you, Venus. May I come in? I was going to bed, actually. Ah. Forgive me. With the epidemic, I tend to forget people are supposed to sleep at night. I'll tell you what. Come back tomorrow for tea. I'll be glad to see you then. Vad har vi mer? Det har inte jag pratat med va? Ja, jag visste. Men ja, då tror ju jag att för att komma åt det huset så måste jag bli insläppt till Venus, gå igenom deras hus, ta mig ut på andra sidan och därifrån ta mig vidare upp till dörren för Emelies house. Så vad fanns det fler för sidequests här? Sen har jag ju det här också som är en grej jag måste fixa. Men dit kommer jag komma tillbaka förr eller senare. Då ska vi se här.
Jaha, det var inte samma person. Ja, men då så. Det var Emily som var borta, ja, men Louise är den jag ska rädda. Jag trodde att det var samma person som saknades så jag skulle rädda. Men det var det inte. Fuck. Man måste in i Temple Garden då, eller hur? Ah! Hur fan ska jag rädda Louise där alltså? Så jag inte kommer åt henne. Ja. Jag får gå hur fan det vill. Den jobbiga är ju liksom... Titta, den är 26. Var den där? De där jävlarna som exploderar. Så vi måste vara försiktiga när vi tar oss igenom området här. Vet du något med att det finns höglevlade skulls? De är livsfarliga också. Inte nog med att de är höglevlade, de är livsfarliga. Det gör inte att de sticker ut, men de är giftiga också. Okej, så det är både fullt med skulls och vakter. Det var bara han. Men vart är ditt loot då? Vart tappar du det någonstans? Oj, hoppsan. Ja. Åh jävlar. Där med en large piece på level 39. Det var ju skoj. Jag lovar att det typ är där nere som det är det jag ska ha. Ska inte förvåna mig. Det är vart det är nu. Ja, det ska vi ta hand om nu. Step away, sir. Die, leech! Ja, nej.
Okej, frågan är det bara den eller är det mer skalstund här? Är du ensam så känns det ändå... Ah, okej. Det är någon mer här. Nej, det är en sån där jävel också, såklart. Såklart det är en sån där med inbyggt gift som är där. Fan! Jag har två stora problem just nu. 1. Hur tar jag mig till Louise? 2. Hur klarar jag det utan att uppgradera? Hur uppgraderar jag kommer hon dö? Okej, men vi gör ett försök bara här till och försöker få med oss det här testamentet. Går det inte så går det inte. Här uppe var en till sån där jobbig, när jag ihåg. Det var här jag dog förut. Fuck. You. Okej. Och frågan är ju vart det här testamentet kan vara. Här var det vatten. Och här var det blod som fan. Vad är du för någon? Ja. Okej, det är den där level 30-jäveln som jag försökte undvika. Ja, då tänker jag att vi fortsätter försöka undvika honom. Och det var en vaktar bara i frågan. Han vaktar någonting in där. Problemet just är att han är så pass mycket högre nivå än vad jag är. I can't believe I'm
doing this. Och nu upp hit, ja. Thirst for blood. Kanske är den där beasten jag måste ha att göra med tyvärr. Eller liket som ligger där. Here goes nothing som det heter. Nej. Då är frågan vart fan det där testamentet kan vara då. Vad stod det i instruktionerna? The second part. Du, det fan det är en sån där typisk sån fråga. Jag vet, det finns ju även en sån som är så här, vad skulle hända om en vampyr blir biten av en zombie? Ja, men vad fan? Jävla gifthelvete. Men jag vet inte exakt hur det funkar. Jag tror de har med sånt i typ där, vad fan heter Vampire Diaries, tror jag de har. Sådana som är hybrider typ. Kanske det. Men jag har inte hittat testamentet. Jag har inte lyckats hitta, jag ska rädda den där kvinnan. Vi skiter i det här just nu och gör så att vi... Alltså liksom, jag fattar inte hur jag ska komma dit. Vi skiter i det just nu och gör huvuduppdraget och ser om det löser sig. This is despicable. I have this thirst for blood. This is despicable. Så. Ja, nej men vi sticker till Ascalon Club nu då.
Eller vänta, kommer jag förbi här? Jo, men det gör jag. Jag har varit här bakom förresten. Kanske inte varit här i området heller. Bakvägen. Nej, var låst. Det var låst. Här var det något som var låst. Intressant. Varför är det låst ner? Kan man ju undra. Och där sitter det någon. Vem är du? Good evening, miss. Can I help you? I'm a doctor. Dr. Jonathan Reed. I am Karina Billow. I don't need any doctor. The rats. Where are the rats? Miss, you don't seem well at all. Are you afraid of rats? Has one bitten you? No, it's me who bites them. Tasty, juicy, disgusting rats. I can't stop eating them. Help me, please. Help me to disobey the voice. Intressant. What happened to you? The rats. The answer hides in their little crunchy bones. Their juicy, tiny brains. Miss Billow, please, try to concentrate. Why do you worry about rats so much? The voice in my head. He forces me to do so. Drink their blood, he said. Eat their flesh. Do you feel compelled to obey that voice, Miss Billow? Even if you're loath to submit to it? Yes. Please. Help. Tell me about the voice in your head. Who is it? Can you describe it? Is it someone you know, someone you met? Keep your mouth shut, he said. Don't ever speak about me or I'll abandon you. Help me, please, Doctor. What is the local news hereabouts, Miss Billow? Shadows. Shadows hunting shadows. Whispers in the dark. Pestilence. Suffering. Death. Oj. Tell me about yourself, Miss Billow. What do you do for a living? Oh, I'm hungry. Need to eat. Have you got something for me? Blood, perhaps? Can you give me blood, Dr. Reed? Don't you remember who you are, miss? What you did for work? I was strong, proud. I campaigned for good causes. But that was before. Before. It does not matter anymore. I'm so hungry. Oj. I must go now. Goodbye, Hon Miss är inte Billow. någon typ av vampyrsort i alla fall, med tanken på att liksom hon har en health status och blood quality. Och det brukar inte vampyrerna ha. I alla fall inte de i det här spelet. Yes. Och det var här som, ja, det var där som Venus bor.
Okej, varför plockar jag upp massor med papper för? Det var bra för. Där har vi i alla fall Clarence. Good evening, old chap. Are you all right? I won't lie to you, Johnny. I'm not a well man. Tell me what you have discovered about vampires, Clarence. They've always been here. And if you search for long enough, you realize others know about these devils too. I'm not alone. Have you shared your research with anybody else? No. But I've published my leaflets all across the city, hoping that someday someone will realize I'm printing the truth. What do you mean you're not alone? Who have you met? The Guard of Prewin, the Brotherhood of St. Paul's Stole, Ichabod Throgmorton. Those names always pop up when you dig deep enough. Have you spoken with any of them? No. With the quarantine, it's almost impossible to leave the West End. But as a doctor, maybe you could, Johnny. Are you asking me to help you prove the existence of vampires, Clarence? Yes, Johnny. Please, gather all the information you can find about vampires and bring it to me. You're the only friend I have left. I need you. Clarence, why have you distributed leaflets about vampires all across the West End? I have to warn everybody about them. They've killed thousands of people already, unnoticed thanks to the epidemic. We are all in danger here. Vampires in London? Come on, Clarence. Who's going to believe that? I'm not mad, Jonathan. You have to believe me. I know they are real. They're all around us, even as we speak. Clarence, you've always been a reliable and a good friend to me. If you say you saw a vampire, then I believe you. Thank you, Johnny. Thank you for your trust. You don't know what that means to me. It's all right. But if you want my help, you have to explain exactly what happened. The first time it was in Rouen. I saw an officer drink the blood of a soldier. I saw its teeth, saw it bite. It was a vampire, Johnny, and they're here too. Clarence, tell me about the vampire you saw in France. I was enjoying my leave in Rouen. I left the bar, took a shortcut back to the barracks. I saw it in a back alley. An officer in a stained uniform biting into a soldier's neck. Yeah, Did you ever see that officer again? No. He wore the uniform of the Royal Warwickshire Regiment. I did some research but found no trace of him. He probably stole it from a previous victim. But you were drunk, weren't you? Are you sure these two men were not just kissing? Please don't insult me, Johnny. I hid, and I saw him leave. Then I saw the body, drained of all blood. I've seen the same marks here in London since I've returned. You need some rest, Clarence. You should try to sleep. Man kan se vad vi vet om den här. Om Clarence-uppdraget då. Okej. Det är sant. Ja, men nu tar vi och gör huvuduppdraget då. Jag kollar så det inte ligger någonting kul man kan plocka upp bredvid här innan jag sticker in. Nej. Ja, då så.
Do you know where you are standing right now? In front of the Ascalon Club, I presume. The Ascalon Club only summons or ostracizes. What is your business tonight? I received an invitation. I'm Dr. Jonathan Reed. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Please proceed. Lord Redgrave is waiting on you upstairs. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Oj. Någon har tappat sin lunch. There has been quite a battle here. I'm sure the Ascalon Club has the money to replace the furniture. Och det där går ut. Ur det hela. Ja. Men det där är ju samma tavla som hängde hemma hos Jonathan. I deras hus. Den där med. Jag tror det först att det där som jag såg där var ett porträtt på Jonathans pappa. Vänta. Tänk om det är Jonathans pappa som är den som gjort att Jonathan är en vampyr. Att han har blivit en vampyr själv. Jag vet fan. Jag var också låst. Det var väldigt många låsta dörrar. Nämen! Nyckel till källaren. Jag tackar jag. Good evening. We repel for now. My good friends, if I may have your attention, behold our visitor, the good Dr. Reed. Newborn of blood so pure and strong that even my friend Fergal Bansher was no match for him. Here, here, here. Okay. Come forward, young Ekon, for we have so much to discuss. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. I am Lord Redgrave, Earl of Bristol and chairman of this exclusive association. Lord Redgrave. At last we meet. I've been eager to make your acquaintance. I've heard some astounding things about you. Please accept my condolences for your loss, Dr. Reed. Thank you, my lord. Lady Ashbury expressed your wish to meet me. Yes.
The lady has always been a useful acquaintance, though not always reliable. Is she a good friend of yours? She's a close friend, and I'm honored that she feels the same about me. The centuries have taught me never to trust a woman completely, especially if she is a mortal. Too prone to emotions, if you ask me. Too fickle when it comes to important decisions. My lord, do not expect me to speak ill of Lady Ashbury. Of course not, and I praise your loyalty. Would you offer the same fidelity to the Empire? What do you mean? I speak of the Skull Plague that threatens London and the country. You have been on the front line in the East End, but the time has come to open up a second front here. The epidemic has escaped the quarantine. You have new cases of the outbreak. We don't know for certain, but we cannot allow the disease to threaten the prominent heads of Great Britain. Why do you suddenly need me? The Ascalon Club only recruits the best, and you definitely fit the bill. Your scientific and medical reputation alone would qualify you as a candidate. You want me to find possible sources of the outbreak in the West End. Is that it? Ah, straight to the point, like all eager newborns. We shall have time to talk about all this, Dr. Reed, but first, I should like to get to know you better. Talk? Is that the only reason you asked me here? Well, no. I also wanted to meet the intriguing Ekon, who made such a powerful progeny of his sister. You have not learned the name of your maker, am I correct? No, I haven't. Have no embarrassment, Dr. Reed. We all make mistakes. But whatever your lineage, you are definitely Ascalon material. What do you mean? I would like you to become a member of the Ascalon Club, and to serve me as such. Before I accept, I have so many questions. Please ask. What does it mean to be a member of the Ascalon Club? It means that you swear to protect the interests of the Crown, that you become a loyal servant of the British Empire. Do you have any official recognition from the government? A charter from His Majesty the King? No. Of course, the Ascalon Club publicly supports the Empire, but the true nature of its members remains a secret. Am I supposed to follow orders? As founder and chairman of the club, I alone am entitled to make demands of our members, and I do appreciate obedience. What is the Ascalon Club's express purpose? We follow the credo of William Marshall, the greatest knight who ever lived. As was he, we are sworn to protect the British Empire. William Marshall founded the Ascalon Club. Not exactly. William Marshall granted me immortality, and I founded the club a few years later. The good knight has been gone for so long. What does Ascalon mean? Ascalon was the lance wielded by St. George, glorious patron saint of England when he slew the dragon. And like that lance, we pierce the hearts of all our nation's enemies. I killed Fergal, who claimed to be one of yours, sent to cleanse the East End of all skulls. Will his death be an issue? Do not worry. My priorities have changed. Fergal was a zealous servant of mine, but like any servant, he had his limitations and is readily replaced if necessary. I agree to join the club. This is good news. Good news indeed in these crucial times. Let's inform the Assembly formally and proceed with your initiation. My initiation? Fear not. Nothing fancy nor dangerous. It is just that we, the members of Ascalon, believe that tradition and custom are the backbone of this country. Intressant att spelet inte gav mig valet att säga ja eller nej till det här. My fellow members, dear friends, Tänk på att det ändå är please gather and valbaserat welcome this spel. Ekon as one of our own. Is he worthy? Is his blood pure? Well, speak, Dr. Reed, in front of the most sacred blood.
The blood of our beloved William Marshall, speak now. Will you serve and protect the crown as he did? Yes, I will. Then, young Ekon, it is time to testify with your blood. It is time to sign the Book of Allegiance. I know it's awfully gothic and a tad pedantic, but England's traditions are the backbone of our nation. Det här. Okej, visar inte så grafiskt som tur var. Men så grafiskt som jag var rädd för. Äckelgubbe. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. Take your place among the bearers of the lance. One of us! One of us! I personally went patrolling last night in the West End, and I spotted at least 2 foreign aircrafts. This is an outrage. We shall chase these intruders down. I was chased by a gigantic falcon 2 nights ago. Lord Sheffield, Lord Sheffield, Lord Hammersley, Lord Hutchison, Lord Finney, Lord Redgrave och Unknown. Vem är du? Good evening, Dr. Reed. How does it feel to be this evening's centerpiece, figuratively? I feel perfectly fine. Do I have cause for concern? Do not be alarmed. The Ascalon Club has a tried and tested policy for choosing its initiates. May I ask who you are, sir? Why would you be interested? Well, as you seem to be the only man in the room with a beating heart, you draw quite a bit of attention yourself. Ah, vampire senses never cease to fascinate me. They dwarf those of mere mortals. I am Aloysius Dawson, by the way. Are you a member of the club? Yes, I am. And I have been for many years. And will be until the day I die. What can you tell me about it? It's not really my place to give you such information. I am merely a mortal member. And a dying one at that. Are you sick? Personally, I consider my advancing years are a sickness in itself. My body is slowly abandoning me, Dr. Reed. Are you not afraid? You are surrounded by vampires. Sir, it's for that very reason that I joined the club in the first place. Is not the nature of this club a secret shared by only a privileged few? My dear Dr. Reed, I have spent years and a fortune precisely to gather that kind of information. So you asked for membership? I have been a member of many clubs in many countries. But I must admit, this one is my favorite. What can you tell me about Lord Redgrave? I would not dare speak of our chairman without his consent. Intressant. Mr. Dawson, of Dawson and Dawson, the wealthiest man in England. It is a pleasure to meet such a prominent figure of London. A withering London figurehead, to be precise. Are you sick, Mr. Dawson? I am a doctor, you know. My case is beyond the scope of traditional medicine. I have spent fortunes on the world's most competent doctors to arrive at that diagnostic conclusion. I'm sorry to hear that, sir.
Should I suppose that you're here in search of some form of immortality? Absolutely not. I'm here to implement my plan to save the city I was born in. To cast out the ghastly evil that has us all on our knees. Of some horned vampire revealing himself and singing obscure songs around the city. What do you know about the Guard of Prewen? I should not say this, but I admire their commitment. This is what the nation needs right now. But they are our enemies. They are not mine, Dr. Reed. Would you help them? No. There is a time for such methods. But brute force will not be enough to fight this plague. We have to think differently. What is the situation like in this part of town? I am sure Lord Redgrave will enlighten you more effectively than I. Money cannot solve every problem. This mysterious epidemic is going to require more than money can buy. You're right. Money is nothing unless one has the will to wield it. I have a plan, sir. A radical one that will save all that is essential in London. What is your plan, then? Quarantine and barricades are futile. What we need is a wall. A formidable, unscalable wall. To isolate the deserving from the infected masses. By doing so, you would create two separate ghettos. What if the disease gets past the wall? The results would be disastrous. Not if we eliminate all suspected cases of infection as soon as they appear. A necessary sacrifice. Are you not mistaking sacrifice for summary execution? Why do you care? Are you not a vampire? Removed from all mortal concerns? Decisiveness is what the city needs, and it needs it now. Jag snackar med honom i alla fall. Vi har lite folk kvar här som vi inte har fått tag på än. Och en av dem är ju... Av de här är ju då hon... Louise. That went well, did it not? It is always useful to bolster the troops' morale, especially before a difficult battle. You have the makings of a general, my lord. I was, though very long ago. Well, not quite a general, but a proud defender of the crown. So why did you really want to meet me? Straight to the point again, young Ekon. All right, let's talk, you and I, Lance Spera. I'm listening, my lord. According to my spies, you have worked with Dr. Edgar Swansea on the epidemic, and your findings were quite alarming. Do you know Edgar Swansea? Not personally, but I've been told he has some sort of immortal fetish and is a good friend of yours. Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings, why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? You were spying on me? Not personally. I rarely leave this building. But once he found you, Fergal kept me informed. Until you put an end to his mission. Who was Fergal? I don't see him sipping tea with the others in the club. Fergal Bancher was my squire of sorts. Even before becoming that magnificent beast, he was a brute. He served me well for decades. No, I mean, what was he? He was clearly no ordinary vampire. No, he was a Volcod, all muscles and instinct. Quite the rare breed, ferociously territorial. Mortals often mistake them for werewolves. You do know I killed him? Yes. Will you bear ill will towards me for his death? Of course not. Your victory was quite impressive and courageous. You earned my respect. Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied skulls in London is directly linked to the epidemic.
This is not the Spanish flu, but something else. I would be glad to hear more of your discoveries, Dr. Reed, but for now, my main concern is the security of London's inhabitants, both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the Guard of Prewen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must eradicate the skulls. Every night coordinating our defense. Lord Redgrave can play with the brave. I have met peaceful and wise skulls. To exterminate them means we are no better than vampire hunters. Skulls are hideous, shameful creatures that give all Ekon a bad name. So, what do you want me to do? I want you to investigate the city thoroughly. I have reason to fear there are cases of contagion in this part of town. Our absolute priority is to find and cleanse them. And how would you like me to proceed? By all means necessary, Dr. Reed. You are now a member of the Ascalon Club and you have carte blanche. Interrogate the locals, follow all the leads you find, and get results. Okay. Här var inte lite lugnt. Jag ska se, det fanns ju en låst dörr här någonstans. Så jag har hittat en källarnyckel. Men det var hit alltså. Ja, det kan det mycket väl vara. Okej. Det är allt. Verkar så. Jag ska gå ut här den här. Om vi låst upp bakdörren. Ja, men då ska vi fortsätta utforska West End då. Om något år eller något när det här landet. I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient vampire. Här var det fortfarande låst. Har vi hon jag som är tvingad till att äta råttor. Kolla så inte något mer än det. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? Infection. Infection. The rats carry it, I heard. Rats. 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 Many rats around that big house. Funny smell too. Dead flesh. And where is this house? West of the park. Not very far. A big house with no sound, no light, no life left.
I must go now. Goodbye, Miss Billow. Kan det vara så att det typ ligger här? Jag vill inte förvåna mig. Good evening, old chap. Are you all right? I won't lie to you, Johnny. I'm not a well man. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Can you help me? Infection is everywhere these days. If you ever go to the park near that swanky house belonging to the Mullaneys... Yes? What about the Mullaneys? What about their house? Not enough noise for a big family with children. Not enough movement. Closed doors. What is going on in there? You need some rest. Good evening. And good I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? A few days ago, I spotted a strange house while campaigning for women's suffrage. Awful smell. No answer when I knocked. Where is it? It's the Mullaneys, a nice family who live in a big house near the park in the eastern part of this neighborhood. Goodbye, Charlotte. She's been quite... Okej, där är det då. Jag ska bara kolla vilka jag har pratat med. Inte pratat med. Pratat med. Har inte pratat med. Absolut inte pratat med. Calhoun har jag inte pratat med. Good evening, Doc. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual? Well, not really. Wait, now that you mention it, I don't see the McPhersons in my favorite restaurants. They love delicate meals too, you understand? Thank you. It may be nothing, but I'll investigate anyway. Where do they live? They have a house in the southern part of the district, somewhere north of the railway bridge. There is a courtyard, if I remember rightly. Goodbye, Mr. Rust. Du har två olika undersöka. Enter at your own risk. Ja. Men shit, det är någon som går de borta på den där grinden. Ja. Okej. Då kommer jag till andra sidan av den då. Fuck. Jag tror inte jag kunde gå in här förut. Har jag varit här förut eller ej, det vet jag inte. Jag tror inte det, men jag tänker på att det finns väldigt mycket oöppnade lådor och skåp.
Vad är det där för tid? Är den över dit på något sätt, eller? Den här var låst förut. Så vi är under själva järnvägen just nu. Okej, och då kommer vi in där. Okej, nu vet jag vart vi är någonstans. Här har jag varit förr. Den här skillnaden är att det var låst. Här förra gången. Då så. Då sappar vi upp oss hit och går igenom det här lilla området till andra sidan dörren. Oj, oj, oj. Ja, nej men vi får ta den korta vägen ner. Jävlar, shit, jag glömde bort det. Vill ju undersöka hela terrängen. I can't believe I'm doing this.
can't believe I'm doing this. This is despicable. Ja, så att vi kan hila oss till max. This is despicable. I can't believe I'm doing this. Ja, då så. Vänta, hittade jag mynt i soptunnan? Vem fan slänger pengar i soporna? Men vart rösterna kommer ifrån? Åh jävlar! En shotgun. Tackar man inte nej till. Ja, nej. Fortsätter upp. Okej. McPherson säger alltså skulls. Jävlar. Vi tar en i taget. Jävlar. Could it be a new stage in the disease's evolution? Okay. So the husband had an affair with Doris Fletcher. Ja, nej, verkar inte vara så mycket mer här. Så. Vart ska vi då? Då ska vi dit. Yes.
kommer jag dit nu då? Jo, men jag kan gå igenom gången där, bra. Why are vampire hunters sniffing around here? I need to find out what they're after. Ja. Nej, jag hittar ingen mer på dem. Då ska vi se här, går vi vidare. Har vi här har vi ännu fler. Hopp. Jag är level 21. Problemet är bara det att som ni ser så är det, har jag ett utropstecken här. Och det är att det finns en citizen, hon där, Louise Teasdale, som är i fara. Och för att evolva och levla upp så måste jag sätta mig vid en säng och liksom det startar en ny natt. Men startar jag en ny natt dör hon. Så då kan jag inte göra det. Så att jag måste köra på level 21 fram tills jag har räddat henne. Ja, men helt detta, alltså människorna som är så hög level är mycket lättare för att de kan ju dels inte teleportera sig. Men framför allt så kan ingen av dem vara en sån där jobbig som vara en sån där jobbig som har sån där förgiftad gas i sig. Och det är det som jag hittills känner har varit mitt största problem senaste timmarna nu, är just de som har någon slags förgiftning, de liksom skallfienderna. This is despicable. Oj, oj, oj. This woman's body has multiple lacerations. They're deep, too. Whoever did this was driven by rage. Luta ordentligt här. Det där nere är det någon. Men ja, så det är lite jobbigt läge på det sättet, just för att jag inte kan levla upp alls just nu. Den där kan levla upp är vapen. Men jag kan inte levla upp mig själv. He had his tongue removed and his eyes gouged out. He was a victim of brutal torture. This one's neck is broken. He was young. Probably the son.
någon som är i högsta grad vid liv också. Oj. You thought I was dead too, didn't you? No, I was just pretending. Doris told me I could have been a great actress. You killed your family. They mocked my talent. Fan, du är sån. Fan! Jag är förgiftad. Så är det. De skalsen som har sån där förgiftning är de som är jobbigast. Nej, jag skulle inte rädda henne. Det är inte hon det här är. Hon jag ska rädda är där borta. Här. Och jag är här. Så det jag gör nu är att jag ska hitta liksom källan till det här andra viruset som gör att det blir så många scals. Och det är där jag befinner mig nu. Ja, hon sitter där igen. Men då luktar jag lite först. Tar jag hand om henne om några sekunder. Eller om någon minut. Jag bara öppnar den dörren så. Och jävlar, där står det en Guard of Treamen där utanför, ja. Nej, så hon där har ingenting med den försvunna kvinnan att göra. Jag ska skippa det här för det vet jag ju redan. Hon spottar någon syra helt enkelt. Som tyvärr skadar mig rejält. Åh jävlar! Jag glömde ju bort att hon skulle explodera också. Okej. So, this girl took lessons at the famous Doris Fletcher acting school. Okej. Så
Doris Fletcher Doris Fletcher är ju då alltså hon som hade haft en affär med, ska vi se vart är det någonstans? Ja, här. På det förra stället jag var och dödade det här paret hade alltså mannen där haft en affär med Doris Fletcher, och hon som hade blivit infekterad här, hon som hade blivit infekterad här hade gått i acting school med just samma Doris Fletcher och slutat med att vara hon är infekterad. Så Doris Fletcher är källan före de här källorna. Fan. Vi ser vart den där Doris Fletcher. Okej, ända där borta, det var en bit. Eller ända där borta, 200 meter. Det här spelet är inte så stort. Inte mycket blod kvar nu alltså. Ja, där är riktigt sista blod. Men jag är i alla fall fullt healad så länge. Tror jag är på väg lite åt fel håll kanske. Även om jag kan komma dit jag ska den vägen, så känns det som att den är lite längre. Just det, Lady Ashbury kan vi prata om också. Passa på att prata lite med Lady Ashbury nu när jag ändå är här. Även om det tar lite tid att ladda.
gotar jag lite och säger Lady Ashbury för att du inte är här. Jaha, okej, hon är en trappa upp säkert, ja. Nej, det där skulle vi inte läsa. Det var hennes privata dagbok. Det skulle vi inte läsa. Det är för sent, nu har vi gjort det. Jag tror det har hon 2 bystar av sig själv, men det är det inte. Det där är någon annan, tror jag. Vem vet jag inte. Silsar kanske. Nej, men hade han haft en sån där lagkrans eller vad det heter. Vad har vi här för någonting? Spännande. It's locked. Till Lady Ashbury, tack för inspirationen till Dracula, Bram Stoker. Det är lite kul. Lite kul är det. Där har vi henne. Står hon och målar. Det är bara det rummet jag kommer in i här, va? Ja. The Blood Knight Tragedy. Jag ska bara... Vad är det? Ja. Good evening, Jonathan. How are you? I'm still investigating from inside the Ascalon Club. Can we talk? Of course, my dear. How is your investigation going? I have decided to explore beyond the dictates of reason. What do you mean? You may on occasion find this house closed when you visit me. If so, it is because I have gone undercover. Sort of. Who are you going to surveil? I hope you're not considering spying on McCullum or the Guard of Prewan. No. I intend to ask a few questions in parts of town I rarely venture into. Dirty places where a delicate lady like myself should never be seen. When will you return? As soon as possible. And I don't intend to stay away for long. I have investigated new sources of infection, and I may have found a new type of skull. One suffering from heavy mutations that is extremely contagious. Scowls come in various forms, you know. They are simply degenerate versions of their makers. I believe these families are different, and I'm currently pursuing a lead. I know I can find the true source of contagion by finding who created these creatures. That would be great news. Be very careful, my dear, when dealing with such creatures. There are many paintings adorning the walls here. Yes? Did you paint them? No, my dear. But some of them. I have had a long time to learn from the best. I'm currently working on what could be my greatest masterpiece. What is this masterpiece? Your portrait, my dear Jonathan. It will be my gift to you, if I ever have time to finish it. Have you met any famous painters? Are you trying to divine my age by cross-checking historical dates, my dear? That's a devious parlor trick. Well, Elizabeth, I tried my best. Don't I deserve some reward at least? Well, if you must know, I even posed for the greats. Now that you know it, you may recognize me when visiting museums. Goodbye, my dearest. Goodbye, my beloved. Nu kunde vi inte hälsa från Charlotte. Okej, så det där är ett porträtt av Jonathan att jobba på. Ja, men det var inte så mycket mer som gick att prata med henne om. Ska vi ta en tur förbi sjukhuset kanske också? Det är som att vi har ju ändå en
skara med folk här som är i behov av medicin. Ja. Jag gillar det faktiskt väldigt mycket. Ett riktigt bra spel. Det är så himla mycket man vill utforska. Så det tar ju tid att spela. Om man liksom hade lagt 0 tid på sidequest och allting så hade jag blivit klar för ett tag sen, kan man säga, troligtvis. Men det blev mer en oplanerad 100% run. Oj, det där var ju onödigt. This is not the place for you, sir. Get your weapons ready. We found one. Bloody leech! No! Look at it! Got up like kindling! Fan, att de där dog så lätt. Kunde jag inte liksom ta något blod ifrån dem. Okej, men vi kan ju sätta en tracker där så vi springer till rätt plats. Jo, men jag kan dra här igen. Nope. Det går bara att göra från de som fortfarande lever, uppenbarligen. Skulle det visa sig. Okej, men vart är där är den? Precis. Går bara från levande offer. Jag vill ju in till dem. Då är jag inte. Och ska vi se här. Good evening, Dr. Reed. Kolla så inte något nytt. Jo. Nurse Brannigan has been recently accused of neglecting her professional duties. Tell me what you really think about it. This kind of protest is nothing but elitist bullshit. I trust Nurse Brannigan with my life. She has what it takes to be a great doctor. Do you really think she could be the next Elizabeth Blackwell? Believe me, Dr. Reed, a time will come when skill and skill alone will determine who can be a physician and who cannot. Do you need any medical... Yes. I have no doubt about it, but you are still... I appreciate... Goodbye, Dr. Tippett. Good evening, Dr. Tippett. Hi. Goodbye. Good evening, Miss Howard. I need blood. Do you require my... My condition. Well, Thank you, Doctor. I'll leave you, mistress of the... Nu är det många som var kvar.
Strickland ska ha också. I cannot enter. Fan. Hello, Jonathan. How are things on the West End front? Complicated, my friend. The rich and powerful feel threatened by the disease and have asked me to put an end to it. Yes. It is odd how resolving a crisis suddenly increases in urgency when it affects those who matter. It looks like the epidemic is spreading to the western districts of London. I am trying to locate the source of the infection. It won't be an easy task, my friend. This disease is highly contagious. Do you not think epidemiology could be helpful in this matter? To retrace the origin of infection through time and topology. If anyone can perform such a miracle, it will be you, Dr. Reed. Since this epidemic is evidently linked to the vampire curse, we must find the original carrier to understand where it comes from. I admire your logic, Jonathan, but be careful. Rationality, when it comes to your kind, is not always a reliable lens. Does the Brotherhood of St. Paul know anything about the Ascalon Club? Well, I'm afraid that's unlikely. Ascalon is a sensitive topic, and whatever material the Brotherhood has, I may not have access to. Who could answer me then? Usher Talltree, our current primate, may be the only one able to answer you. He's a discreet man who lives in the West End. Do you know Aloysius Dawson, the famous tycoon, is well versed in vampire and occult knowledge? No, I did not. But that is no surprise. For half a century, it has been quite the trend for English nobility to join secret societies and occult circles. But Aloysius Dawson is only a rich merchant. Yes, richer than Croesus. Wealth is more respected than title these days, even in England. Did he contact the Brotherhood of St. Paul? Try to join your group? It would not surprise me, but I am certain he's never been a member. Thank you for your time, Edgar. Ja. Det är lite svårt att investigata citizen action när han är bakom en låst dörr där borta. Jävlar, vad är det här? Okej, vad håller han på med? Damn it! Why is this so difficult every time?
Har han droger? That is better. That is better. I will make it through one more night. Ja. Han drogar sig själv. Oj. Då ska vi se, då ska det vara i alla fall någon kvar här. Good evening. Dr. Reed. I know you're taking drugs, Corcoran. Why take such a risk? I need it to endure the long shifts. We have no idea how long the epidemic will last. We can't let it win. I understand the gesture, Doctor. An immediate answer to an emergency situation, but this can't be a long-term solution. Thank you for your understanding, my dear colleague. And be assured, I have total control of my consumption. Bra. Ja. Goodbye, Doctor. Vi ser, det ska finnas en person till på sjukhuset som behövde vård. Där, Strauss. Nej, inte Strauss, Strickland. You always knew the words to... Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you. Oj. Did you know Dr. Ackroyd never reported your experimental research, despite the fact he doesn't agree with it? Really? I didn't suspect he knew about my work. I must confess I am surprised. Perhaps he thinks you should realize for yourself the danger of what you're doing. See how condescending he can be? My God, he can be so irritating. Tell me, Thoreau, what's the real cause of your dislike for Dr. Ackroyd? He refuses to admit that your blood transfusion technique is the only way to save Mr. Fiddick. I'm convinced we must use it. What Dr. Ackroyd really said is that you lack the skill to perform this operation efficiently. Is there anything you have to say about this? It's a false conceit. Dr. Ackroyd secretly envies your reputation. His jealousy blinds him. I'm not the real target here. Do you need my... I would have been... There is no... Any doctor. Goodbye, Dr. Strickland. Så, det var alla här, va? Ja. Och inget i Drox. Vi har dig i Whitechapel. Där kan vi ta och göra det. Anyways, missing. Yes. Good evening, sir. I'm so tired. Den kan vi ta bort. Här har vi där. Någonstans här i Whitechapel är ju då hon, så jag ska prata med där också. Så. Ja, nej men vi springer upp till labbet bara och ser om det finns något nytt vi kan göra. Och sen sticker vi iväg till han som kan braille. Är någon här inne? Nej. Men de har låsta skåp.
vattnat den där blomman. Då ska vi se här. Analysera. Analysera. Ja. Bara 2 stycken serum jag inte har här sen. Då ska vi se hur det ser ut på de andra. Jag har 7 stycken. Och de andra kräver opium. Då ska vi se här. Ska vi ta en titt lite på grejerna här. Börjar här kan jag... Ja. Där. Då börjar vi härifrån. Yes. Vi kan ju börja med den som jag använder mest. Så. Ja, det var en good handle parts till, så det har jag inga fler. Den saknar lite grejer för. Ja, det är remarkable crunch on den är just nu. Då är man. Let's stay. Ja, alltså jag använder ju inte de här, men jag tänker det kan ändå vara bra att levla upp dem så gott det går. Jag behöver en till good trigger part för att utveckla, för att bättra dem. Yes. Ja, det är något jag kan göra här just nu. Ja, då så. Då ska vi till först till han som kan blindskrift och sen ska vi försöka hitta också, minns inte jag vart hon är exakt, men vi ska försöka hitta Xiao Shun också. Och sen ger vi oss tillbaka till att göra main questen.
De märker ingenting av att deras kompis blev mördad precis bredvid dem. Best stay back, sir. Okay. Stay away! I can't believe I'm doing this. Det kan jag. Som det är jag som trycker på knappen. Nej. Jag har inte dra ner dit. This is despicable. I can't believe I'm doing this. Där finns en large beast. Yes, fortsätter vi den här så kommer vi bort dit. Jag tror att Shaoshun kan vara någonstans i det området. Watch yourselves! This one! Watch it! It's a killer! Så. Och så. Oj. Jaha, ja. Your prey is mine now! You London vampires! Sorry att jag dödade mitt i meningen. Det var meningen. Ska se här.
Vad fan bort? Vart är den inne? Vågade springa förbi vägen jag skulle ta. Var in hit jag skulle. Stupid newborn! Gotcha! Så. Good evening, Mr. Swanborough. Is it you, Dr. Reed? Please come in. Tell me, how do you see the world these days? What can I do for you, Doctor? Jag inte ha något nytt här. How is the sanitary situation evolving in Whitechapel these days? I hear them hissing and scratching at my door every night. The sick made mad by the fever. But these walls are thick, and my lock is solid. Here is another page of the formula for the cure for blindness. Give it to me? Yes. Brilliant. I'm going to give you the location and the code you will need to find the cure, but you have to listen to me first. Why? What is it? If you find the proof that this treatment for blindness is real, I want to try it. Do you understand? No matter the risks. Risks? What have you read in these pages that you're not telling me? You already know what you need to know. I trust you, Dr. Reed. We share the same passion for science. Please bring back the formula. And the 969. Goodbye, Mr. Oj. Okej, så det är på andra sidan kyrkogården där. Tror att vi tar det senare. Wandering in this part of town. Nu tyckte ni jag var för snabb. Nu ska vi se om vi hittar Chausu. Leighton Bar. Christina. Och här är nog han Father. Han heter... Yeah, Father twice. It's not my call, Barrett. You pay one way or another. Please. Jag har inget ärende till Chausu. Det ser man inte kan liksom tracka dem. Liksom. Personerna i sig. Callaghan Bates. Fresco. Perhaps I should look into it. Loretta Swanborough. Benjamin Palmer. Its effectiveness has been proven by men. Oj. Här är blod. This is despicable. I can't believe... Är det en återvändsgränd eller? Ja, där är det. Doing this.
Det var det inte alls det. Men frågan är vart fan kan Chao Sun vara? Och det här, Good eller? evening, Harry. May I come in? Sure. Nej, vad här är Harry, ja. Even my dreams are soaked with glue. So, I'm not bothered. would it ease tensions with your father if he got an honest job? Because he tried, you know. I can't say. I'd be glad if he dropped his thuggish activities, but I'm not sure it would be enough. Why is that? Sometimes I suspect it's me, Dr. Reed. Or it's this life. It's like I can't find my place. Nu blir det gasdags. Ja, utan någon förvåning så är det churrosglass igen. För de är så jävla goda. Have you any reason? I don't believe in miracles, but it seems the epidemic has been kept at bay for a few days. Goodbye, young man. Is there only pain and suffering in this world? Men frågan är vart fasen hon kan vara. Var är det Chao Sun brukar vara? Ja, här känns det ju definitivt som att inte är. Fuck. Ja. Men vi slutar följa den för en stund. Då ska vi se här. Det hade ju varit så jävla skönt att jag kunde tracka vart hon var. Vad händer om jag trackar den förresten? Ingenting. Vart fan kan där Chao Sun vara? Thirst for blood.
Där! Good evening, Xiaoshu. Wang Shanghao, Dr. Reed. It's good to see you again. What are you doing with your time now that you're back in Whitechapel? I've decided to help the poor and sick of the neighborhood by handing out medicine. That's very charitable of you. But why do it at night? I've noticed that the most desperate people tend to go out after dark. Hence my presence, to help them when I can. Giving out medicine? How can you afford to do that? I am a rich widow, Dr. Reed. My departed husband left me enough money to last the rest of my life. I can spend some on those who don't have any. Why don't you move to a better neighborhood? I thought about it, I confess. To go back to the same empty home every day still hurts me a lot. Why stay here then? I am a woman of habit, Dr. Reed. And for now I am happier being useful in a familiar place than I would be anywhere else. Do you still think about your departed husband? Of course I do. I'll never forget my beloved Matthew, but how do I put it? Now I miss him more than I want him back. I know what you mean. And I think it means you're getting better. Maybe death will take me the way it took Matthew. Without warning and without mercy. But until then, I live on. How do you feel now that you're back in Whitechapel? I've decided to... I've no doubt that is a wise and useful attitude in this part of town. To be completely honest with you, I'm also doing this for myself. If I'm destined to survive this epidemic, I need my life to have some purpose. How is the sanitary situation evolving in Whitechapel these days? My only relief is that my Matthew died before seeing the madness that approaches. I'm afraid we won't survive this trial, Dr. Reed. Goodbye for now. Nej. Good evening. Wang Shan. How do you feel? I don't... You should recover quickly after. Thank you. Goodbye for now. Så. Det var ju därför jag sprang till den första början. Då ska vi se här. Och dit kan vara snabbaste vägen. Jag gissar på att det är till vänster. Vad har vi här? Åh, titta, ingenting. Nej, det här var ingenting bra. Den vägen här. Ja, var det dags på några vakter. Ja, det här teater eller? Please, sir. Steady, boys! Strong!
It's locked, all right. Ja, då var frågan hur vi tar oss in. DF, Doris Fletcher. Ja, hur tar jag mig in i frågan? Ja. Men det finns väl en gränd här någonstans. Där. Bloody leech! Fuck, it's fast! Bloody leech! This is... Woho! Tassi på 4 på söndag då. Vad ska vi se, men här finns ju i alla fall en väg på sidan av. Så på något sätt härifrån måste det finnas en väg in, känns det som. Men nu är vi här. Eller? Jo, precis. Hit vi kom förut när vi tittade på vart vi var någonstans. Vad här det var en beast också. Så. Någonstans här måste det finnas en bakväg in, tänker jag. There's an open window on the second floor. I should be able to get in through that. Här uppe har vi varit en gång och inte kommit någon vart. Det förklarar varför. Det är för att vi inte skulle. Oj. Woe to you, nations of hypocrites. For in front of you stands the tall queen. You can... Can that be Doris Fletcher's voice? Where does it come from?
där kartan kommer inte hjälpa mig ett dugg. Det är som att den kartan visar ju inte insidan av det här huset. Bara ute runt om. Oj. Ja, ett hål. Vart det här leder. Balkongen. Woe to you, nations of gods. For in front of you stands the tall queen. You can but lower your head, fit only to smirk at her thorn. Ja, fortsätter vi. The man who was dead with Doris Fletcher, Arthur Noel and Simon Bell. Vi har kommit lite för sent eftersom att det här pjäsen, eller det här spelet spelades 1918, så det där var 5 år sedan. Om man räknar till nu så är vi ju jävligt för sena. För det var 111 år sedan. Alas, poor Doris. I knew her well, and many can testify to her kindness and beauty. For now she hides in shadow, ugly and thin. But when you burn and die, she will rise and be queen again. Nej. Will they adore you? Låst. Den här känns ju som att den här kommer leda rakt in till henne och det vill jag vänta med. I can't believe I'm doing this. Ja, du har sagt en hel del, John. Kolla så det ligger något här uppe. Verkligen så. Oj! Den där leder ut. Tickets, tickets. Doris Fletcher. Det här. Bara kolla om den här teatern fortfarande finns.
Åh, det gör den. Den finns en. Ja. Nu vet jag i alla fall att den fortfarande finns. Den kallas tydligen The Park Theater. Eftersom att det finns i Finsbury Park. Om jag förstod det rätt när jag googlade. Jag har faktiskt användning för den där råttan. This is despicable. Who are you? You who dared enter my realm. Are you here to worship or mock me? I'm here to put an end to the vampire epidemic, Miss Fletcher. Ah. But Doris Fletcher is no more. She was consumed by this putrid flesh that now enshrouds her. You feel anger for what happened to you, but I can help you. I'm a doctor, Miss Fletcher. Doris Fletcher is no more. All that remains are the dreams of the queen she was and the queen she'll be. Until then, all shall die, for that was her final wish. My blade, come to me! My servants, avenge me! I smell you. Fan, en. Shit! Be the queen again once they all share her fate. Hear and obey, for your queen commands you. Det är jobbigt att jag inte kan levla just nu. You killed my father. Prepare to die. Touché, sir. Behold, Kinslayer, the disgrace of sheep, once renowned. Will she be the queen again once they all share her fate? My blade shall pierce. I smell. Men vad fan!
Alltså jag skyddar mig sen mot den där jävla gasen. Går ju fan inte. Woe unto thee, son of Babylon! Your hand is shaking. I smell your fear. Touché. Behold, Kinslayer, the disgrace of she. She was once renowned. Will she be the queen again once they all share her fate? Arise and save your queen, my slave. My beloved, die for the love of me. Your blood will be mine. Pam! I summon thee, my Det tar children. så jävla lång tid att ladda mellan också. Jävla rökmånsskit. Ja, försöker vi igen då. Woe unto thee, son of Babylon! I smell your fear. Your hand is shit.
jävla piss att den bara fastnar så där. Ju fler gånger jag dör, desto fler av mina livsprutor förbrukas. Vilket gör det bara blir svårare och svårare. Och inte lättare och lättare. Fan vad jag hatar att jag inte kan revolva. Jag måste se om jag kan på något sätt komma åt honom. Jag menar henne menar jag som ska rädda. Okej, nu ska jag försöka hitta svaret på vart fan jag ska. Jag tänker så här, jag får försöka se, jag får fuska lite där nu. Så bara för att komma åt. Jag fuskar istället. Hur kommer jag liksom åt området jag ska till? Det är det som är frågan. Aha. Nu är jag med. Yes, okej. Men vi väntar med Doris Fletcher lite tag. För nu har jag tagit reda på hur jag klarar den andra questen som jag har där. Sidequesten. Som har med henne att göra. Så satsar vi på att avsluta den, för då kommer jag ju sen som så också kunna evolva. Och det får bli det sista vi gör idag, rädda henne. Väldigt dum guide på det här stället. Ja, det. Kommer tillbaka. För att hon jag ska till finns där. Men tydligen så måste jag ta mig ner i en tunnel här för att komma dit. Och hur fan skulle jag veta det? Det ligger så jävla långt ifrån liksom. Vi ser. Ditåt ska jag inte. Var inte mig de menar för en stund.
in här? Jo, men det gör jag. Jag var rädd att bara shit, jag har sprungit hela vägen till en dörr jag inte ens kan använda. Men det hade jag i alla fall som tur var. Eller det kunde jag heter det ju inte. Det hade. Springer lite åt fel håll här, men jag kom på att kanske kan. Hello again, Venus. Jonathan, you're still up. Can't... I'm sure you can spare me a few minutes. For old time's sake. Of course you may. Så ja. That you are always welcome here. But at this hour of night... Då ska vi bara se. Bra, det finns en trappa upp. Det är snällt. Det är insläppt och det första jag gör är att sno massa saker för dem. Oj, det blir en son också. It's a pleasure to see you again, Venus. So you returned from the war in one piece too. Thank God. My Clarence is back home too. How is the old rascal? Probably outside, chasing ghosts and chimeras. Clarence has changed a lot since he returned from the war, you know. Have you noticed anything peculiar about the neighborhood recently? You mean except for your return to town? No. Oh, and again, Jonathan, please accept my condolences for your sister. Thank you, Venus. It was so sudden, and I've been so busy, I haven't spoken to anyone about it. I wish I could have assisted at the funeral, but you know, it's been so quick. And what with the epidemic in the streets? There's no need to apologize, my dear. It's normal, considering the circumstances. No, it's not. I am sure that Clarence has not even thought to present you his condolences. He is too busy with his penny dreadful stories. Why is my return so surprising? It's more an unexpected happy end than a surprise. You and Clarence, back from the war. You have no idea how hard it's been for me. How have you been since the last time we met? How long has it been? 3 years now? I've done my duty, like all British women. You have no idea what it was like to wait for months without knowing if I'd still be a wife or a widow. I understand. Luckily, this part of town has been saved from the worst of the bombings, from what I've seen. Yes, and it's also true about the epidemic. The flu has killed here too, of course, but not on such a large scale as in other parts of town. Venus, why do you worry so much about your family's reputation? Everyone laughs at Clarence now. And they avoid me because they believe I share his insane opinions. I'm a leper in my own community. Tell me about Clarence's obsession with vampires. It drives me so crazy it makes my stomach hurt. I was so relieved to have him back. But I quickly realized he'd lost his mind in France. I understand your irritation, Venus. But you have to accept the trauma Clarence endured on the battlefield. The question is simple, Jonathan. Is my husband mad? Yes or no? Do vampires exist? Or is Clarence a lunatic? The important question is, what do you really think of your husband? I'm tough, Jonathan. He should have told me the horrors he witnessed, however appalling it was, instead of inventing a fantasy about blood-drinking monsters.
So you don't believe Clarence? If poor Mary, bless her soul, had tried to convince you of the existence of bloody vampires, would you have believed her? Seriously? Fan, så jag inte kan svara yes på den frågan. Good. At least you survived. Hoppas på att jag kan få ut ur den där dörren. It's locked, all right. No invitation is needed to enter this building. That can't be a good sign. No sign of a struggle. Remember the fifth Emily wanted to become a vampire. Something must have gone wrong. Someone is responsible for this mess. But who? Blood. I should follow the trail. Ja. Nej, men det verkar bara finnas en bra väg härifrån. Den här. Jag tänker att jag ska dit, ja. Vi tar oss dit direkt. Men hur ser det här då? Ja, nej, jag fick inte ta reda på det nu. Här var inte så mycket mer än återvändsgränd. Det där ledde bara upp i huset. Då ska vi se här. Your prey is mine now. You cannot win this.
där för jävla buss? You're mine. Så ja. Ja, då var det min sista tuta där. Quarantine. Ja, så det är tydligen här jag måste gå för att då och rädda den där tjejen. Så då får vi göra det innan vi går och lägger oss. Så jag vill ett nytt försök på teater nästa vecka. Men liksom hur fan skulle jag veta liksom att det var ända hit bort jag skulle gå för att komma till något som var på ett helt annat ställe på kartan. Det är jättedumt designat på det sättet. Yes. I can't believe I'm doing this. Den var tom. Där fanns det lite, ja. I have this thirst for blood. Oj. Jävlar. Det här känner jag igen. Jävlar. Aj. Fan. Inte mycket. Ja, det här kommer ge. Det här var inte mycket alls.
Skit. Nu ska vi se här. Fan. Svår boss där. Wait. Nu bara boostar vi med alla serum vi har helt enkelt. Blodserum. Blodserum. Ascalon! Jag ska fan inte förlora mot den här jäveln. Your blood is now mine. Wait. I will crush you. I will crush. Nej!
jobbiga när han lyckas med det där är ju också det att då healar ju han lite också. Nej! Foolish Ekon. Och nu förlorar jag alla mina sprutor också. Det var så jävla nära. Så jävla irriterande. Jag hade så jävla lite kvar och så dog jag och alla jävla sprutor förbrukar, för de får jag ju inte tillbaka liksom. Så jävla jobbigt. Just också för att ha så jävla lite kvar på honom. Liksom. Nu sitter jag här med liksom 0 sprutor i allt istället. Okej, var det närmaste? Där är nästan. Vi gör så. Vi får gå och bygga. Vi går och preparera. Fan alltså. Det gick ju bra på den här om man jämför med hur det gick med hon den där jävla teatermonstret. Så egentligen borde jag sluta för 20 minuter sedan, men på grund av det här så gör det att jag inte vill sluta. Det hade varit så skönt om jag bara hade slagit ner honom precis klart där och sen bara dra iväg, rädda henne, gå till en säng, avsluta. Men nej, nu måste jag gå iväg, fixa mera så jag kan heala mig själv och sen komma tillbaka och sen hoppas att jag slår honom och sen rädda henne och sen gå och lägga mig. Det är en skitgubbe det där va. Då ska vi se här. Och så står det säkert en gubbe här uppe också efter trappen som inte förvånar mig. Ja, såklart det gör det. Han är ju inte svårt också. Skönt att det inte var så jävla långt till hit. Får se om vi kan göra någonting då. Dessutom. Jo men det går. En. Vänta, just det. Hur ser det ut här? Fan! Det var ju typ ingenting här. Hjälpte ju inte ett piss. Ja, okej. En spruta till fick jag med liv. Det är ju jättebra. Det kommer ju räcka mig så jävla länge.
Och det är så jävla dumt att man inte får behålla, att det inte liksom blir, du dör, du får från äter checkpointen, du behåller dem, du får tillbaka de liven du har förlorat, utan det är liksom, nej men de har du förbrukat. För oftast i spel är det ju så att liksom, om man dör i en strid så kommer itemsen tillbaka som man inte har hunnit använda dem än. Men så är det inte här. Om jag inte minns fel så kör jag dessutom på den lättaste svårighetsgraden. Ironiskt nog. Lika bra att börja med en sån direkt. I can't believe I'm doing this. Foolish Ekon. Ja. Mm. Show me your Helvete, förlorar nästan redan där. Nej, det tänker jag inte göra du. Jag kommer inte ihåg, de hade något speciellt namn. Kommer jag ihåg att han, den där lorden som har hand om Ascalon Club sa. Fan. Oj.
gjorde inte mycket skada det där. Samma sak med den. Yeah! Vulkods var det de hette, såna där jävlar, ja. Vulkods hette såna. De är en del av samma släkte som Ekons som Jonathan är, bara att de är så jävla mycket större och starkare. Dit upp kan jag ta mig. Håll ner. Han var... Det var ju ingenting. Vad fan, vad är det här platsen till för? Märkligt. De gör ett sidorum utan något i. Jag gissar på att jag ska dit upp, men vi tar den här vägen först. För att se var vi hamnar. Här tar det stopp, okej. Här var det låst. Eller är det på grund av att den där är så långt ner som det låter? Nej. Ja. Jaha, men... Ja, så jag kom hit för att det var ett bakhåll här. Trevligt. Där dog jag ju. Ja, det var ju inte bra. Precis tagit mig ur en jobbig strid. Och vad hände då? Jo, en annan jobbig strid. 4 mot 1. Jag slapp i alla fall göra om bossen, det är alltid något. Okej, men var hamnar jag om jag går upp hit istället? Ja, det här verkar ju gå ett helt annat håll.
jag var beredd på att det är bakhåll här nu. Ingen av er hade loot med sig. Jo, en. Nu tror jag det är så här att vi ska dra det här hjulet åt andra hållet. Vi kan gå ner här. Oj, jag har en blod. Vi är på väg åt rätt håll nu. Det där är hon. This is despicable. Så är hon ditåt säkert. Nej! Det var sån utgång ur kloaken. Fan, och så måste jag gå in igen så kommer den ladda en gång till. Fasen, man kan bli så sur på laddskärmar. Men det går jätterätt. Vart är jag nu någonstans? Ja, nu är jag i alla fall bortom den här dörren. Sådär. Ja, men då blir jag inne i klaken igen då. Segt. Temple sewers.
Nämen, en yxa. Oj, någon som försöker till tvångsgift eller? Märker det som. Okej, nu gör vi så här först. Innan vi räddar henne tar vi bara reda på då vart den andra vägen här går. Jag trodde det skulle vara den här som ledde fram till henne, men det kanske inte är så. Letter. Robert Hestale. Aj då. Louise's father was determined to find and save her. Okej, nu är vi tillbaka ovanför här. Ja, men då så. Nu kan vi ta oss ner hit och rädda Louise. Are you from Ascalon? I don't care! How long are you gonna keep rotting here? Ja, inte så länge till kan jag säga, för att det fixar vi igen. Recent diary. Jävlar. Stalker deluxe. Miss Teasdale, are you all right? How do you know my name? Who are you? My name is Dr. Reed. I managed to track you down thanks to your father. So my father really was looking after me. This man, this vampire told me my father was dead. Is it true? I'm afraid so, miss. I'm so sorry for your loss. But you are free to go, as your abductor is no more. I suppose my jailer also killed my father, didn't he? Thankfully, he did not search your father's corpse, where I found his notes describing where he might find you. You should read them. I must find my father's body. He deserves a proper burial. Goodbye, Miss Teasdale, and be careful. Until we meet again. Ah, ja, då var den klar. Så, då kan vi gå ut igen.
Det har varit ett i ett i alla fall idag. Fast jag har ändrat schemat. Så. Och frågan om vi kan hitta ett hideout här vore det ju bra. Ska vi ta en liten kik runt kyrkan bara? Again, what are the cards trying to tell us? Jag undrar framförallt vilken ordning ska de här tryckas på? Ja. Perfekt. Precis vad jag letar. New hideout unlocked. Vad leder det här då? Okej, till andra sidan där. Yes. Då ska vi se här. Det var ingen säng här nere. Så. Oj! Ja, då har vi en till sån.
Ja, nej, då så. Då har jag gjort allt jag kan göra där just nu. Och hur såg det ut på sjuklingsfronten? Okej, ja, men henne kan nog inte hila förrän imorgon, så att... Alltså imorgon i spelet. Ja. Sen kan vi ha sånt trackat uppdrag. Men då så, alla utom Louise är tillräckligt friska just nu. Då kan vi också nu med gott samvete sätta oss på sängen, evolva och sen så ska jag själv till sex. Då ska vi se här. Alltså jag behöver inte uppgradera. Det här känner jag. Så. Lite livökning. Och lite till livökning. Nästan maxat. Här är nästan, men inte riktigt. Stamina kan man bra öka också. Så finns det något mer jag kan göra nu för det här lilla jag har kvar? Nej, det är inget som är så litet. Ja, confirm. Fan, någon annan blir sjuk istället. Samma här. Och den stannar som vanligt. Ja, det där är fast saker jag har definitivt har medicin till. Sen så det är ju skönt. Så ja. Men då så. Då kommer vi vara level, vad blev det, level 24 nästa gång vi ger oss på den där Fletcher. Ja, nu blir jag väldigt trött här känner jag. Så det är bra att vi ska avsluta för kvällen nu. Ja, det var allt för vampyrer denna veckan. Nu har det blivit mörkt ute, det var inte när vi började. Jag hoppas jag midsommar så nu går vi mot mörkare tider som många säger. Men det var allt för vampyr idag. På söndag då ska vi fortsätta med Tomb Raider Legend. Förhoppningsvis blir vi klara med det. Eller troligtvis snarare. Inte förhoppningsvis, men troligtvis blir vi klara med det på söndag. Ja. Jag tänker vi satsar på att spela hela den trilogin så att blir vi klara med Legend så börjar vi på Anniversary och sen så ska vi avsluta hela med Underworld. Men nu är det sovdags och jag tackar så mycket för att ni kom förbi denna kväll. Var det någonting mer jag tänkte på? Det känns som att jag ställer den frågan varenda jävla gång när jag streamar. Bara, var det något mer jag tänkte på? Men det var nog inte det, för det brukar inte vara det när jag säger just det. Var det något mer jag tänkte på? Ja, så Vampyr fortsätter nästa fredag. Och
på söndag så blir det Tomb Raider Legends. Nu blir det nu är jag så trött att jag inte ens kan prata, så därför är det bra att jag går och lägger mig. God natt och adjöken.